rekorden har kommit igång ordentligt på Örjansvall efter det att Halmstad har tagit ledningen. Här ser vi Jona Toivio, ett frisparksläge, och den knorrar ju den finländske landslagsmannen i Djurgården in. Jona Toivio, hans sjätte för säsongen, ett elegant frisparksmål, och Djurgården har nu vänt 0-1 till 1-2-1 överläge. 35:e matchminuten och vi har Halmstad-Djurgården 1-2 på Örjansvall.